Uppgift 1 så ska vi ha en rät linje som ska gå genom punkterna 0, 2 och 4,0. Vi ska rita linjen i koordinatsystemet. Vi tar 0, 2 först. Utgår från origo. Ingenting till höger eller vänster, säger nollan. Komma 2, 2 steg uppåt. Där sätter vi en markering. Sen har vi 4,0. 4 steg åt höger, inget uppåt eller neråt. Där sätter vi nästa lilla prick. Och sen drar vi oss en linje. Någonting sånt där. Och då har vi ritat linjen i koordinatsystemet. Har vi gjort A. På B så ska vi ange linjens ekvation. Och alltid när ni säger ange linjens ekvation så skriver vi upp y lika med kx plus m. Den finns på formelbladet också. Där k är lutningen och m är vart den skär y-axeln. Så nu ska vi sätta in en siffra på k och en siffra på m. M kan vi säga direkt. Den skär vi 2. Plus 2 till och med. Så då vet vi det. Hur får vi fram k? För det första så ska vi komma ihåg det här åt vilket håll lutar det. Lutar det ditåt eller ditåt? Lutar det hitåt? Då är k ett plustal. Lutar det ditåt är det minus. Så i det här fallet vet vi att det är ett minus. Och hur mycket lutar det? Ja, då kan vi göra den här triangeln. Då vi kollar hur hög den är. Den är 2 hög. Hur bred är den? Den är 4 bred. 2 delat till 4. Är 0,5. Så vi har minus 0,5. Det är k x plus 2. Y är lika med minus 0,5 x plus 2. Klart.